HVTV presenteras av Invid, Intersport, Work System och Jönköping University. Ja, Linus Fröberg, första ispasset är avklarat. Hur känns det i kroppen just nu? Helt okej. Lite jobbigare än man tror. Man tar slut ganska fort. Men det är kul att vara igång och det känns som att det är en bra grupp. Hur har första veckan i HV71 varit? Tuff. Teambildningen där var riktigt tuff. Men samtidigt otroligt kul. Kul att se hur hårt laget är villigt att gå. Liksom. Det känns verkligen som att ingen viker ner sig. En bra grupp med många ledare tycker jag. Men lite distans till de här dagarna, vad fick ni med er liksom? Det är väl lite att man är stark som grupp. Mot vad man är. Om man hade varit själv hade man nog inte fixat alla grejer tror jag. Utan hur mycket liksom, ett lag kan göra tillsammans, det är väl framförallt det. Nu är det dags att gå på is igen då. Alltid tufft de första dagarna sådär. Berätta, vad gjorde ni här första passet? Det var väl standardövningar egentligen. Lite längre kanske än vad de brukar vara. Men ju längre det gick desto segare blir man. Och sen sitter nog teambuilding dygnet där. Det sitter nog kvar lite tror jag. Man kommer in i det ganska fort eller? Vad säger du? Jo det gör man. Sen är det väl många av oss som har... Jag tror väl HV har varit på is hela sommaren och kört lite. Och det är väl de flesta som har tjuvat lite. Så man var ju inte helt värdelös, men det tar sig lite mer. Annars då, för egen del, har du hunnit bekanta dig med omgivningen och staden och sådär? Ja, det tycker jag. Inte så mycket staden, men laget och sådär. Där har man ju börjat satsa in lite. Det kommer väl mer och mer. En lätt grupp att ha att göra med, så det ska nog inte vara några problem. Det lilla jag har sett av staden verkar jättefint. Varför blir det HV för då? Det kommer upp ganska sent egentligen. När det väl liksom började prata med varandra, då gick det ganska fort. Och det kändes rätt för mig. Och som att vi ser hockey på samma sätt ungefär. Och hur jag vill spela och vad de vill ha mig. Och sådär. Så det är en bra kravbild och allt kändes rätt. Och vad har du för förväntningar? På mig själv eller som lag? Ja, både och. Men vi vill vara där uppe som lag och kämpa liksom och fighta som det om guldet. Sen så personligen så vill jag ju fortsätta ta kliv. Jag tycker jag har tagit steg varje år. Förhoppningsvis ska jag fortsätta och öka på min poängproduktion lite ytterligare och ta det här klivet. Jag tycker jag... Ja, det tar sig mer för varje år så hoppningsvis så släpper det. Det nya laget och det nya gänget som du har kommit in i här, vad säger du om det här laget? Vad är dina intryck? Bra. Ödmjuka. Alla liksom välkomnar en och vill hjälpa till. Så det är skitkul att vara här och det känns som att det är en bra stomme i laget som liksom vet vad som krävs och sådär. Det tycker jag på teambuilding där så var det ju fantastiskt att se. Och lätt som ny och liksom ge sig in i skiten direkt. Man är precis gått på is, men det är mindre än en vecka kvar till första matchen. Det är snabba puckar. Men det blir tufft. Men det är så det ska vara. Det är bättre att få det gjort så snabbt som möjligt. Så det brukar gå ganska snabbt. Så jag hoppas att vi är redo tills på torsdag. Va? Härligt Linus och varmt välkommen till HV71. Ja, tack så mycket.